Skulle ringa till Davans morsa. Som är smått orolig om man säger så. Hej. Hej. Ola. Hej. Hey. Davan är ju med nu. Han är strax bakom oss här. Vi kommer in nu här. En kilometer från hans lägga. Så han lever. Han ska åka hem med dig imorgon, han ska åka hem och vi bestämt. Han ska inte cykla, här kan du hälsa. Nej, men det här är ju vansinnigt. Ikväll skiter jag i er, jag bär rätt på färg idag. Vilka är det du bara får, ge mig mera, mera. Ikväll skiter jag i er, och sattar av och lite bra. Det är från psykologen sa, ge mig mera, mera. Ikväll skiter jag i er. Tjena! Är det fucking freak? Okej, benen är här så den breda kan förstå. Hur många mil har du cyklat? 22,5. Du cyklar 22,5 mil på 7 timmar och 9 minuter. Och så är det blåstigt idag också. Här var storm. Har du tagit kort med vad hände? Det började dåligt som... Ja, jag tappade i GoPro. Save. Jag såg det här, det ska jag inte ha gjort. Sen svängde jag ut E4, då var det... Alltså det var den värsta motvinden. Cykla i, och så själv, och så E4. Du har så nog mycket nu, halvtaget. Har du haft någon medvind? Nej, det var den kanske sämsta dagen att kunna cykla. Men jag var fullt värt gjort det. Nu jäklar, nu är det. What the app is fuck? Verse talk. Fri på väg, David. Det är något vi gör för dig. Ja. Sista morgonen med gänget. Sista måltid. Första och sista. Vi ska på Scandic och äta frukost. Inte bakis. Men du har haft bra återhämtning. Jag är cykelbakis. Cykla hem också, tydligen. Du har alltså sovit många timmar i natt? Ja, vart det 4 timmar innan vi... Vi smällde väl av i 4:30. Vi var uppe i 8:30. Hemma vid 7-8 på tiden. Någonting inte. Utöver det vanliga. Ja, det är ju både dumdristigt och ja, jag gör det för att det är en utmaning. Ja, jag förstår jag det. Jag har bestämt mig att jag ska göra det. Och sen så ska jag vila minst 2 dagar. Är det vad du ska leva på? Japp. Japp. Ja. Pump. Täckrängare. Insekt. Red Bull i samma. Här går under samma kategori. Bilar. Godis, chomps. Med vitamin. Gels. Japp. Kör en japp där. Kör en japp så sen. Och så en så. Kommer inte det. Så. Och så är det bara två där sen. Vanlig plats, två kanter mindre plats. Nu har vi luft i.